gud vilken frisyr, jag har inte sett mig själv i spegeln. Jag har liksom bara kammat ut. I alla fall, god lunch. Klockan är 10:15. Mamma kör hemifrån nu. Det är lördag. Solen skiner och jag är pissatrött. Alltså verkligen, alltså jag skulle bara vilja lägga mig i soffan och sova minst en timme eller två. Alltså liksom bara. Pappa har ringt om när jag, när han skulle höra av sig igen. När middagen skulle vara nästan färdig. Jag vill inte vara där när det står på bordet. Jag vill vara en liten stund innan. Men jag tror att jag kommer vara där timmen innan. Det är så svårt för dem att säga en sak tid också. För man vet ju inte när maten blir färdig. Jag kommer inte vilja någonting där heller som vanligt. Men vi ska handla nu. Det blir inte mycket handling idag. Det blir nog billigt och bra för mig idag. Jag känner liksom att det var lite så pinsamt när jag gick igenom maten. Det var liksom bara, jag ska inte handla det, jag ska inte ha det här. Alltså det blev liksom ingen matlista över det. Men liksom bara, Ja, jag ska ta på mig en t-shirt, sen är det jacka på. Och sen har jag tjocktröja med. Om jag ska ta med jackan, och det tror jag att jag kommer att göra på plats. Och jag har ju ryggsäcken med mig in. Jag åkte så här med t-shirts och bara jacka ovanpå. Det gick hur bra som helst. Jag behövde ta av mig jackan, jag blev inte för varm. På bussen blev jag lite varm, men var ju på grund av den här anledningen till strömmen när jag skulle ladda telefonen. Alltså, herregud. Jag ska gå ner och ställa mig och vänta på mamma nu. Jag ska trycka igång dem och lyssna lite på the music. Och sen ses vi sen. Hemma tillbaka, 2:15. Vi var faktiskt, mamma behövde köpa lite fågelfrön, whatever. Och sen gick vi in, först käkade vi lunch, hamburgare, så gott. Och sen gick vi in på fågelgrejen och därefter ÖB. Och där köpte jag mig en vattenflaska. Jag har provat den. Lite sådär. Men det var 10 kronor billigare än 24/7. Men jag är nog mer inne på deras istället. Man blir ju van. Man blir ju faktiskt det. Men nu som sagt, det var 10 kronor billigare. Så att jag kan köpa mig nog en till. Vad heter det? En till på 24/7 utöver. För den är riktigt snygg faktiskt. Jag shoppade på ÖB. Den vattenflaskan. Dom. Och den. Ska vi se här. 10 kronor. 5 kronor. Nu köpte jag sån chips. Utöver. Och chips jag köpte på Citygas. Gud vad det ligger konstigt här. Jag ska duscha sen ändå. Dessa chipsen här kostar oss 10 kronor bara. Så jag handlade ändå för 50 spänn. Så det var faktiskt bra. Jag är nöjd. Tumma upp, tumma upp. Nu ska jag bara sitta och chilla fram till 3:00. Sen ska jag ta mig duscha. Och så får vi se när jag ska till pappa. Jag är trött nu. Nu blev jag helt så. Helt kollaps. Jag vill inte. Men gott med maten då. Yes. Jag avslutar här faktiskt. Så vi ses faktiskt imorgon. Så jag kommer inte filma någonting där. Så jag kan berätta imorgon hur allting var och allting sånt. Lite uppdatering. Så ja. Men i alla fall, vi ses imorgon. Ha en bra kväll. God morgon, det är måndag, klockan är 9:10. Och jag ska göra mig i ordning till att gå till DV. Jag filmade ingenting igår på grund av att det fanns ingenting att filma. Jag bara tvättade hela dagen. Jag har tvätt i stora rummet och alltså liksom, ja, det är mer eller mindre kaos i lägenheten. Jag kollade min lada igår. Och det var jättemycket brev. Som jag kollade inte min lada någonting överhuvudtaget
på hela förra veckan. Och jag skulle ha gjort det. Men jag vet inte. Jag måste bli bättre på det helt enkelt. Men jag var ute i måndags. Tisdags var jag bara hemma hela dagen. Onsdagen mådde jag så skit, tror jag. Alltså det var liksom en jobbig vecka, fast det var skönt att vara hemma och ha semester. Men i alla fall så gick jag igenom breven. Så jag har fått någonting från Kristianstad. Jag har öppnat upp det, men jag vill inte gå ut mer med vad det är. Men jag är jättenervös. Jag darrar, jag gråter. Jag är allt, men på ett positivt sätt. Positivt sätt. Jag har pratat med min boendestödjare och nu på morgonen. Jag känner liksom bara, hur ska jag gå tillväga och så här i den här situationen. Så ja, vi får se helt enkelt. Jag kommer inte gå ut med mer information just nu. Jag får lägga det lite på is. Men i alla fall, jag återkommer senare. Jag har fixat med lunch, jag ska klä mig och göra mig i ordning till att gå. För snart börjar jag 9:30. Ja, dörren är lite öppen. Jag kunde inte stänga den ordentligt, det är någonting där uppe. Jag ser att jag når inte och fixar det, så det är lite öppet. Men i alla fall, nu släpper jag faktiskt bomben, det jag pratade om i morse. Jag blev erbjuden en lägenhet. Jag var på 5:e plats. Problemet var att jag var sängliggandes tisdag kväll och hela onsdagen. Så det var liksom efter träningen där på tisdagen. Jag mådde väl bra, men jag var så utmattad. Och hela onsdagen också. Alltså det var helt sinnessjukt. Så jag kollade ju inte min låda. Och det skulle jag ha gjort. Men det var ingen ko på isen så. Det var bara det att det hade ju varit skönt att komma härifrån. Och så. Men det var en liten tvåa på 40 kvadrat med kokvrå. Så jag är inte jättebesviken. Jag har tak över huvudet. Jag har ett jobb att gå till. Jag tränar på arbetstid. Alltså, det funkar. Det är inte jätteglamoröst, men det funkar. Ja, så nu när jag ska... Nu är klockan 11:20. Så jag slutar ju 2. Så vi får se helt enkelt. Jag ska hem idag, alltså direkt. Och sen ska jag käka lite. Sen får jag väl lägga mig ner och ta mig en powernap. Eller duscha och ta mig en powernap. Det hade faktiskt varit riktigt skönt. Jag har varit så ledsen. Glad ledsen. Det ser ut som att jag var helt förtvivlad, som att någon hade dött. Men det var liksom en reaktion som jag inte kunde styra upp. Liksom att liksom, nu händer det. Nu händer det något. Alltså. Men i och med att det inte hände någonting med lägenheten, så kan jag berätta om det. Faktiskt. Men ja. Livet går vidare. Jag har 3 lägenheter jag står och kör på. Av 5. Jag har inte fått någon ny lägenhet på mailen än. Så liksom. Ja. Visst. Och min tjock tröja. Så ja. Nej, men det är lugnt. Det funkar liksom. Men i alla fall, jag avslutar här, håller på sig, men vi ses senare till middagen eller något. Jag vet faktiskt inte vad jag ska ha att äta idag hemma. Kommer inte ihåg, det helt blackout i hjärnan nu. Nu blev jag så helt tom i huvudet. Men, yes, vi ses senare.